Ja, här går min bror in i en lastbil som inte har rätt hytt. Det är en intercooler, fast det är inte det, så att det blir en intercooler. Och om man gör så här, så blir det. Nu startar gamla Scania. Jaxarna upp sig gubbjäveln. Där luktar det. Där luktar det blårök. Det är en hälsokosten för en gammal lastbilschaufför som bror. Han har fått fin käft på sig också. Blårök kan man säga. Ja, en helt vanlig eftermiddag, en söndag eftermiddag i Töcksfors. Ser ut så här. Alla går ut och startar sina lastbilar och rycker lite blått en stund. För att få till stämningen liksom. Här ser vi en nöjd och glad storebror. Grannarna håller på att skriva på stämningen. Så den kommer väl på måndag, antar jag. Det är ju bra.